Kreativa möten på distans. Det kan låta som en motsägelse. Digitala möten de är ofta lite fyrkantiga och stela. Och kreativa möten, då tror jag många tänker på en brainstorming när man sitter runt ett bord och alla pratar i munnen på varandra. Det alla kanske inte vet, det är att vetenskapen säger att de här brainstorming-mötena inte är så kreativa och så effektiva som man kanske tror. Faktum är att när var och en sitter på sitt rum så kommer de på fler och bättre idéer än när de sitter i samma rum. En orsak till det är att i ett gruppmöte, in real life, IRL, så har vi kanske en chef eller vi kanske har en omtyckt person som säger en idé i början. Och sen kretsar mycket av samtalet kring den idén. Och man börjar värdera och diskutera. Det jag skulle visa här, det är att i ett digitalt möte som är rätt ordnat så kan du få fördelarna från gruppmötet och fördelarna från det individuella arbetet på bästa sätt. Mina 5 steg som jag tänker gå igenom, de handlar om ett förberedande PM, de handlar om att du har en bra uppstart, du ger ut en uppgift, det har lösningarna som redovisas och till slut nummer 5, en syntes. Vi börjar med förberedande PM. Det kan låta lite tråkigt och fyrkantigt kanske, men det är så här, med ett digitalt möte så tappas ofta väldigt mycket tid i början. Det är nämligen så att i digitala mötet så efter en halvtimme, 45 minuter så börjar deltagarna bli lite uttråkade. Och om du då ägnar det digitala mötet först till presentationsrunda och sen berättar alla fakta kring uppgiften, då kommer dina deltagare redan då vara trötta och tappa fokus, och det är inte bra för kreativiteten. Men tänk istället att dina deltagare kommer väl förberedda, väl pålästa. Då får du en snabb uppstart. Då kan du ägna den här uppstartstiden åt att ställa en trevlig fråga. Hur var det på sommaren? Berätta om din favoritglass eller någonting sånt som gör att dina deltagare blir trygga och kommer på bra humör. Uppstarten kan du också ta lite tid, säg en 10 minuter, en kvart, till frågor och svar kring faktabakgrunden, ditt PM som du skickar ut. Det gör också att deltagarna känner sig helt trygga och att alla har samma bakgrundsinformation när vi sätter igång. Punkt 3. Uppgiften. Tänker du att okej, men uppgiften har vi redan mejlat ut. Ja, det stämmer. Och för att få fler idéer och för att liksom lösa upp tankarna och få bättre förslag så kan du då lägga till en plusuppgift. Någonting som är helt oförberett för deltagarna. Ett exempel på sådana plusuppgifter, det kan vara till exempel att be deltagarna att förklara problemet för ett litet barn. Det är ofta väldigt effektivt. Då tvingas deltagarna att tänka stort, använda vanligt språk och få lite helikoptersyn på problemet. En annan sån som jag brukar köra som jag tycker är bra, det är att jag ger en fiktiv miljon till varje deltagare. Annars när jag vet med vanliga problem i arbetslivet så brukar det vara att man har en bestämd budget och den är ofta väldigt begränsad. Och det här tvingar in deltagarna att hitta små lösningar. Men om jag ger dem 1 miljon, jag kan ge dem 10 miljoner eller 100 miljoner, så plötsligt så tänker de annorlunda. Så be deltagarna förklara både hur de skulle lösa uppgiften och hur de skulle lösa uppgiften om man har mycket, mycket mera pengar, oändligt. Du kommer få se bra resultat. Ett tredje sätt som jag brukar använda, det är att be deltagarna komma med en riktigt urusel idé. Ju sämre desto bättre. Fördelen med det är att du kommer kunna få riktigt dåliga idéer som man sen kan vända till någonting bra. Om man tar en dålig idé och gör tvärtom, då blir det bra, eller hur? Men det kanske allra viktigaste är att du får deltagarna att skratta och ha lite kul. För att det är någonting som också forskningen visar, att människor som har roligt och skrattar, de är smartare än de som sitter lätt ofokuserade och har tråkigt. Efter det här så ger det förstås deltagarna en paus. Och det är extra viktigt i digitala möten. 1 timme är nog, det räcker. Så 45 minuter och en paus, eller max 1 timme och en paus. Pausen kan vara en kvart, pausen kan vara en halvtimme, pausen kan vara 2 veckor. Det här ger möjligheten då till deltagarna som är väl förberedda att förbättra sina idéer ytterligare, och det vill du.
Och de deltagare som har gjort sin hemläxa dåligt, ja, men de får en chans att rätta till det. Efter pausen samlas ni igen och då kommer vi till punkt 4. Lösningarna. Då låter du deltagarna få redovisa sin lösning en i taget. Och det här är viktigt att du ser till att inga lösningar presenteras förrän nu. För att alla ska ju få samma chans och alla ska liksom få sin lilla applåd efter redovisningen. Och inga bedömningar. Det är ingen som ska känna någon risk för att någon kommer kritisera den här idén eller skratta åt den eller på något vis sätta betyg på den. Utan bara låt dem redovisa, säg 5 minuter, en liten applåd nästa person. För sen kommer vi till sista steget, steg nummer 5, syntesen. Du kan lägga in ytterligare en paus innan syntesen om du vill, om det finns tid. I syntesen, då kör vi ett varv runt. Och då får alla berätta om den idén de tycker är bäst. Den lösningen de tycker är bäst. De får argumentera för den. Sen om det är Lisas eller Stinas idé, det gör detsamma. Man får stjäla friskt, man får inspireras friskt och man får ta från allt som har kommit tidigare och röra om hur man vill. Det fina här, det är att det är gruppen som löser problemet, det är inte individens prestationer. Och en viktig sak här är att du sätter punkt efter den här övningen. När alla gått runt och alla redovisar sina idéer så säger tack så mycket. Och du behöver inte säga att den där går vi vidare med eller det där är inte realistiskt, utan du säger bara tack. För syftet med mötet, syftet med ett kreativt möte, det är att komma upp med många bra idéer, nya idéer och sen att planera, budgetera, det är något helt annat, det är ett separat möte. Så sluta nu när det är på topp. Jag tror jag nöjer mig så. Tack så mycket.